2%. En procent. Ja. Här kan vi ligga och dö. Vad har du länkat nu för någonting? Ah, okej. Okay. Look at this guy! Hur fan hamnade jag så där? Jag la mig ju på sängen och dog och ändå. Wow. Det verkar som det. Nej, men det är ju för att jag streamar på Twitch. Skulle kanske ha styckat mig själv och grillat mig så hade jag fått lite mat. Det låter ju inte alls sinnessjukt. Som en vanlig fredag, eller hur? What you gonna do this Friday? Well, I'm gonna chop myself up. I put me on the barbecue and we're gonna have a nice time with a couple of beers and a good wife. Well, that sounds exciting, Bob. Well, it is. Nope. How about here? Let's see. Time to get out of here. Oh, hey, zombie. Oi. Montage. Jag tror jag rensade ut mitt lilla zombieproblem här. Japp. And not even... Oh, jäklar vad jag hade kul här. Han ser lite smådyster ut. Hopp! Och hopp! Fan, tog han vägen? Jag undrar om den här zombien som kom hoppade in genom fönstret. Så. Och går dagtid in i flygfältet, alltså det är livsfarligt. B2. Jajamän. Kommer in i B2 snart. Nej! Nej, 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 sluta, sluta. Inga sådana tankar nu. Det här är så livsfarligt. Oh no.
The fuck! Vad har du gjort med min lilla vovve? Varför dör han inte? Ja, nu kommer jag dö av zombiesjukan. Okej. Alltså de fejsar ju igenom. Kom fram då. Vad har du gjort med min lilla vovve? Aj, jag är färdig. Men sluta slå på mig. Ja, jag fakt. Ja, rip. Här Twitch-klipsen som vi har nu i min i våran kanal. Jag ska ta hem dem och klippa ihop dem. Nej. En gris till. Jag tror inte jag behöver så mycket mer kött just nu. Exakt! Vi går vilket håll! Var att... Jag... Och du... Hon får... Jag ska ihjäl dig, kom hit! Blöder jag nu också? Alltså... Nu är jag sjuk också! What the fuck? Ah, jättekul! Alltså. Så, nu är jag nöjd. Där är det. K